Erik heter jag. Jag håller på med styrkelyft och har vunnit 11 SM-guld, 3 EM-guld och 1 VM-guld. Jag står för 100% ren hård träning för att det borde vara en total självklarhet. Kroppen är bland det heligaste vi har och alla bär på en enorm kraft. Min träningsfilosofi är att hitta vägar egentligen där din träning bygger en kropp som inte begränsar dig på något sätt utan att du har friheten att göra precis vad du vill. Jag tycker att du ska anta utmaningen för att det är en kul övning. Jag fick skratta, ni kommer få skratta åt mig. Och för att visa vart du står i den här frågan.